Lennart Kjell, berätta om vårt resultat i kvartal tre. Ja, vi visar, tycker jag, ett starkt, stabilt finansiellt resultat. Vi visar tillväxt på nettospelintäkterna. Vi har vissa kostnadsökningar. Vi speglar väl också att det är lite mer investeringar som krävs för att hålla uppe försäljningsvolymer och öka dem. Det speglar ju också att konkurrensen är tuffare än någonsin. Så att jag tycker vi gör ett starkt, stabilt resultat i kvartal tre. Vad är det som gör att vi får ett starkt resultat? Ja, det är ju många faktorer. Vi har ju några områden. Framförallt om man börjar med var man handlar och köper, så är det fortfarande så att våra fysiska möten står för den största delen av våra intäkter. Men vi ser en kraftig ökning på online och framförallt mobilen som ökar 50% mot förra året. 50% ökning på mobilen, det är vi stolta över. Det vill säga att kunderna responderar på det vi gör i den kanalen på ett positivt sätt. Vi ser också att våra klassiska nummerspel ökar, Lotto till exempel. Vi har också stärkt positionerna på Viking Lotto och Eurojackpot. Vi har tuffare utmaningar på Triss, men det är på en väldigt hög nivå. Mm. Sportspelen ökar och det är vi också glada över. Vi har ett större utbud, fler matcher och event. Vi har gått från 14 000 till 44 000 matcher i Q3, kvartal 3 jämfört med förra året. Så sammantaget så tycker vi att vi har visar tillväxt samt som vi tar ett stringent spelansvar. Vi har 18 000 cirka personer som frivilligt stängt av sig från spel. Och det är ju normalt sett de viktigaste kunderna för att de spelar väldigt mycket. Men vi vill inte ha de här osunda intäkterna som kommer från sådana som spelar för mycket. Och vi visar ändå tillväxt. Så jag tycker vi ska vara stolta över den här rapporten på Svenska Spel. Och hoppas det ger en signal också till marknaden att vi är redo för konkurrens på lika villkor. Tack så mycket. Tack.